Välkommen till Dolly Gaming! Ja, allmänt konstiga människor. Vi är ju allmänt konstiga, så är det inte världens mest normalaste komedi sketch, men vi skulle kunna sätta lite på att vi är kungarna av humor. Norrlandsstolt. Det var ju när jag hade börjat med YouTube. Mm. Och sen bara började jag säga Norrlands stoltheter och ja, sen har jag bara följt med. Sen början. Nej, men den här videon gör mer skada än nytta liksom för kanalen. Lite för att snika dels på deras varumärke för att enklare komma igång så att säga med prenumeranter och liknande. Galna 13-åringen. Det är framtiden, gott folk. Åh du, ÖB, grabbar. ÖB. Jag har en ledsjukdom som heter reumatism. Eller egentligen är det psoriasis artrit. Vad hade de tänkt sig liksom? Det är klart ett skämt liksom, men då blev det ju känt för att folk hatar den istället. Det är typ värdelöst. Och så när man kollar tillbaka, man skäms typ bara, hur kan jag ladda upp det här? Valet att enbart köra Minecraft där under en väldigt lång period, eller ja, mestadels Minecraft, det var inte riktigt mitt val. Ja, alltså, jag är ju fullt medveten om till exempel att arbetsgivare och sånt kollar upp en på nätet. Mm. Och det är kanske sånt jag inte ville se att en potentiell arbetsgivare ska se. Hej, Derel här. Dreamse här. Hasselnutten här. Saitros här. Antioli här. Watch out for noobs här. Kralis här. Missa inte. Missa inte. Missa inte. Missa inte. Missa inte. Missa inte. Missa inte min deep talk. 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 Vår deep talk.